här är Svenska rallyt. Hundratusentals åskådare, oändliga bilköer, trafikkaos, termos och kaffe i skogen. Men framförallt, rallybilar som passerar en gång i minuten i drygt 150 kilometers hastighet. Årets rally, det mest spännande och ovissa någonsin, med ett starkt startfält, utvecklade sig på den andra etappen idag på ett sätt som ingen hade väntat sig. Henri Toivonen, finländaren, ledde efter omstarten i morse. På den första specialsträckan kom han med en dålig motor som blev sämre och sämre. Och efter den här specialsträckan så bryter han med ventilfel. Storfavoriten var borta. Ledningen övertogs av en annan finländare. Juha Kankkonen, som i sin person dominerat dagens specialsträckor. Nästan på samma sätt som Salonen gjorde igår innan han bröt. Kankkonen har hela tiden haft en ledning på 2-3 minuter till närmaste konkurrent. Kankkonen har haft en problemfri resa. Inga fel på bilen, inga avåkningar. Jag har inte kört 100%igt fort. Jag åker med marginal, säger han. Save the engine a little bit. Stig Blomqvist startade i morse som trea med stora förväntningar på fortsättningen. Men redan på den första specialsträckan i morse havererade motorn. Ja, motorn bara stannade efter 4 kilometer på första sträckan i morse. Det var ingenting att göra åt där du stod ute på sträckan? Nej, ingenting som jag kunde göra i alla fall. Och det är ingen som någon annan kunde ha gjort heller i det läget i alla fall. Inte för att få... Vad har hänt då? Vet inte riktigt. Vi får ta sig av motorn innan någon kan konstatera vad som har hänt. Ja. Ja, hur känns det här då? Ja, det är ju lite tråkigt i och för sig då. Speciellt nu när det händer så mycket annat som det har gjort. Då har man ju varit med igen. Blomqvist och Toivonen bröt alltså tidigt idag. Och därmed avancerade Marco Alén i sin Lancia till andra plats efter Kankkonen. Och den platsen har han behållit under dagen. Avståndet till Kankkonen har drygats ut något sekund för sekund efter varje specialsträck. Här kommer Malcolm Wilson, engelsmannen, som kör en engelsk MG Metro. Han överraskade alla med att under förmiddagen ta sig upp till tredje platsen. Men på den andra specialsträckan i morse var hans rally slut. Topplocket i motorn sprack. Varför bryter så många av toppförarna, Stig? Vet inte, men det blir ju alltid så faktiskt när konkurrensen hårdnar, va? Många bilar som går fort och bra förare, va? Då får du ju utnyttja materialet på ett annat sätt. Tidigare har jag och det var ensam och Peugeot var lite själva här, men nu är det både Peugeot, Lancia, Ford och Austin Rover, va? Då får du åka på ett annat sätt. Känner ni förare av det också, att det är mycket mer konkurrens nu än när du åkte tidigare?
i Audi. Det märks ju när det blir så här. Okay. Tvåa, trea var det ju alltid förut av vad som än hände. Men nu är det ju tia om det krånglar. Va? Så det är ju helt annat tempo nu. Att så många bröt förde upp Kalle Grunden till tredjeplatsen. Hans Ford RS200 har 350 hästkrafter, alltså färre än de drygt 400 Kankonen förfogar över i sin person. Avståndet till täten har ändå varit ganska konstant. Cirka 6,5 minut efter har Kalle legat. Och det trots att han faktiskt åkte av på den andra sträckan idag och tappade 2,5 minut. Men Kalle Grundel har kört mycket snabbare idag än igår. Kalle Grundel kommer in till servicen i Torsby på eftermiddagen. 8 mekaniker kastar sig samtidigt över bilen. De stora fabrikstallens resurser tycks vara hur stora som helst. Här ska man byta däck och kolla att allt fungerar. Och Stig Blomqvist hade ju brutit, men han kom till Torsby för att ge goda råd till Kalle. Den där som vi var nere, den där hoppiga jäveln. Vad är det? Längre ner här, den har vi imorgon va? En av de sista, inte det? Den riktigt hoppiga. Bland alla husen där och vägbyggnaden. Ford har med sig en egen ambulerande däcksverkstad. Här monteras alla de 250 däck som Kalle har att välja på. Varje däck kostar 1500 kronor. Totalt för Kalles däck 375 000 kronor. Kalles tredje plats är viktig för Fordstallet. Den visar att de är på rätt väg. Vad skulle du tycka om att bli trea här då? Ja, det vore kul, för att en tredje plats här innebär ju en FIA-sidning för mig. Och det skulle ju vara bra för teamet också. Och det är kul för teamet nu att få i mål bilen och ja, allting, så det vore perfekt. Så vi är nog mer än nöjda med det. Är det någon tävling nu egentligen, det som är kvar? Nej, det blir det väl inte. Vi kan ju inte hålla på och åka. Vi kan ju absolut inte. Då är det ju bara dumdristigt. För att det är ett stort gap framåt och ett stort gap bakåt. Så att jag får nog försöka åka lugnt. Men nu är ju problemet då med bilen att det går inte att åka så lugnt med den. Så jag måste ju ändå gasa på och åka lite på sladd och åka med gasen genom svängarna. Så att det blir en balansgång där som är svår.